Hej, jag heter Karin Björkegren Jones och jag är yogalärare. Yoga är min bästa investering. För yogan har gjort att jag mår bättre, jag sover bättre, min kropp är stark och flexibel och så har jag blivit gladare. Vill inte du också bli det? Yoga kan hjälpa i livets alla skeenden och därför har jag gjort den här yogaserien. Jag gillar yoga för att det är kul. Min favoritövning är hunden. Jag yogar för att bli mjukare i kroppen och få bättre koncentration. Och jag har använt gravidyogan inför både min första förlossning och nu inför min andra förlossning. Efter en yogaklass så känner jag att jag har lugn i sinnet och känner att jag har landat. Jag vill åldras med yoga för att den ger mig styrka, smidighet och balans. Vi ses väl på yogamattan. Namaste!